Nu ska ni få träffa en verklig inspiratör. För 1,5 år sedan så drabbades mångkampan Nadia Cassaday av cancer i lymfkörtlarna. Och livet förändrades dramatiskt. Där ser vi bilder på dig på friidrottsarenan. Ja. Vad är det där för distans som ni sprang där? 800 meter. Ja, en av mina bästa grenar. Ja, inte nu då, men... Välkommen hit, Nadia. Du, när kände du i din kropp att någonting inte var som det skulle? 2013 så hade jag tävlat egentligen från vintern 12 och hela sommaren in på 13 med magsår. Jag märkte att jag fick väldigt mycket mjölksyra när jag sprang lopp. Och som jag sa här, 800 var ju min bästa gren och jag kunde inte springa den längre. Jag fick jätteont. Och så då sa jag till min tränare då att det är något fel. Jag är så himla vältränad och stark. Och jag kan inte göra det på ett bra sätt. Och då skyddade jag mig lite så här. Jag sa, det är säkert magsåret. Jag blöder ju ändå i magen och så. Och det var ett konstaterat magsår, eller? Ja, det var det. Men sen så tog jag tabletterna som jag skulle och det blev inte bättre. Och då gjorde jag ju en gastroskopi. När man tar slangen ner i halsen. Och, jag vet, det är hemskt. Ja. Och då hittade man cancern. Hur reagerade du när de berättade det? Alltså det som är konstigt här är att det var så många olika reaktioner. Men min absolut första tanke när läkaren sa till mig att du har lymfom, lymfkörtelcancer. Det var liksom att det spelar ingen roll vad det är. Det kan vara cancer överallt i hela kroppen. Jag kommer ändå fixa det. Det var min tanke. Men du vet, kroppen... Jag skakade så hejdlöst. Jag skulle dricka och så, liksom var så här. Och så blev alla ljud så långt bort. Och du vet, allt gick i slow motion. Ganska skön känsla. För jag var helt i min egen bubbla. Men så pratade jag ju med mamma då. Som började gråta. Och då var det kört för mig också. När man hör någon annans reaktion. För jag kände mig stark i huvudet, men... kroppen var inte med. Vad sa läkarna? Vad gav han dig för odds? Nej, alltså de sa egentligen ingenting så till mig. Vi började ju titta själva. Han berättade för mig att jag hade i mage och hals. Och vi googlade som man inte ska göra. Men lymfkörtelcancer då är 50-50. Och då hade ju jag tänkt i huvudet innan att jag har lymfkörtelcancer. Alltså du vet, jag har kanske 30-70. Så när jag liksom läste 50-50 så var jag så här, wow. Alltså det är ju jättemycket, tänkte jag. Ja, du såg det som något positivt. Ja, det är klart. Jag hade förväntat mig 30. Ja. Att det kanske skulle bli lite knivigt, att det skulle bli lite jobbigt liksom. Tänkte du då också att du var så stark fysiskt i form så att du skulle klara det här? Ja, det tänkte jag. Det finns inget som bryter ner den här kroppen. Men hur var den här perioden då när du hade fått det här beskedet? Vad pendlar du emellan för sinnesstämningar? Många olika. För det mesta så var jag ju glad. Bloggen räddade ju mig mycket och sen min familj och sådär. Vi använde mycket humor, skämtade mycket om det. Men jag har ju varit ledsen också. Alltså jätteledsen och rädd. Och speciellt på nätterna när jag liksom inte kan prata med någon. Jag vågade ju aldrig ringa mamma på nätterna för då skulle ju hon få panik. Om jag ringer mitt i natten och bara, mamma... Så att jag var väldigt mycket ensam i de svåra stunderna. Och då skrev jag ju på bloggen. Ja, jag har förstått att bloggen hade stor betydelse för dig. Kan du berätta lite om den? Hur du fick den idén att du skulle börja blogga? Alltså grejen var ju, jag har ju haft den sedan 2008 egentligen. När jag började min första resa mot OS i London. Så då handlade det mer om idrott. Sen när jag blev sjuk så kände jag liksom att jag måste prata med folk. Min familj kommer tycka att det är jättejobbigt om jag håller på och liksom gagga med dem hela tiden. Och jag älskar att skriva. Så tänkte jag skriva av mig. Och skriva det jag känner. Och tankar jag behöver hjälp med. Så jag började skriva. Och så fick jag så mycket stöd. Vad skrev du på bloggen? Var du öppen och ärlig med allt? Ja, alltså du vet, jag har skrivit allt. Jag har skrivit att jag har spytt. Att jag har fisit vid olämpliga tillfällen. Att jag, att jag luktar illa. Allt. Allt. Och det är det som är så, det är en sån härlig känsla att kunna vara ärlig i allt man känner. För jag fick så mycket stöd.
Då skrattade de med mig och så tröstade de mig ibland. Liksom. Var det de i liknande situation som du också som hittade din blogg och att ni kunde liksom stötta varandra? Ja, jättemånga. Mm. Alltså, jag har fått tusentals mejl på riktigt från folk som är sjuka eller har anhöriga som är sjuka. Mm. Mm. Och jag har inte kunnat svara på alla. Men, nej, jag förstår det när det kommer så mycket. Mm. Din blogg och vänskap med fotograf Peter Holgersson har ju resulterat i den här fantastiska boken. Ja. Och här är det texter från din blogg och så är det även bilder som jag antar också har publicerats på bloggen. Ja. Här ser vi... Det där ligger sjukhusängen och får ta Nivestimsprutor. Mm. Det är för att få upp värdena när man går på cellgifter. Då sjunker ju värdena i immunförsvaret och sådär. Så får få upp dem så... Här är rummet fullt med vänner. Ja. Det där är fantastiskt. För jag fick ett eget rum. För egentligen delar man rum. Ja, jag fick ett eget, för jag hade besök varenda dag. Då tycker så det var enklast att göra ett eget rum. Där sitter jag ju nöjd över att jag inte hade ett hårstrå på benen. Mm. Det gäller väl att leta efter positiva saker också. Eller det var jätteskönt. Fuck cancer. Där tar jag bort det sista av håret. Mm. Hur kändes det? Alltså min första så här reaktion där var lite så här, oh, vad jobbigt. Jag kommer lite se ut som en kille för jag är ganska muskulös. Mm. Så det var lite jobbigt. Jag tycker ändå att du är väldigt vacker och feminin när man ser bilderna när du är utan hår. Ja, det var snällt. Det finns en väldigt fin bild på dig och din pappa också. Jag tror, där. Pappi, han är fantastisk. Han är magisk. Han har skrivit inledningscitatet i boken. Ja. Han var med mig och han var ju lite så här, det löser sig, Nadia, det blir bra, lilla gumman. Det är ingen fara så här. Och så kände jag på honom att han var nervös. Han åkte upp med det här nästan. Ja. Och satt med mig i sjukhussängen och tog hand om mig. Och... Fantastiskt. Ja. Fantastiskt. Du, hur ser livet ut idag? Hur mår du? Och vad är... Vad vet du? Ja, jag vet att jag är fri från cancer. Men det tar ju 4 år till innan jag liksom blir friskförklarad. Och under tiden nu då, jag tänker att jag ska hålla mig frisk och satsa på min friidrottskarriär. Du har några SM-guld, 3 stycken, eller är det 4? Du var lite osäker själv. Minst 3 SM-guld. Ja. Vad siktar du på karriärsmässigt framöver? Jag känner fortfarande, trots cancern, så känner jag att jag har mycket mer att hämta i min kropp. Mm. Och jag vill få ut det. Jag vill sätta personligt rekord i sjukkamp. Mm. Jag vill göra SM, VM, EM igen. Mm. Jag har gjort både EM och VM. Och så vill jag göra ett OS. Mm. Hur känner du det nu efter cancern och innan? Rent mentalt? Jag trodde du skulle fråga om fysiskt. Nej, mentalt. Nej, vad bra. Det är faktiskt jättehäftigt, för jag känner mig så otroligt stark på ett konstigt sätt. Ja. Jag kan inte förklara. För jag är så här, jag är ganska otränad. Och ändå nu när jag var på läger så här så kunde jag känna mig som den starkaste kvinnan på plats. Ja. Häftigt. Och då är jag ändå van liksom att vara väldigt tränad. Och sen gick jag runt där som en liten påse. Ja. Alltså, ja. Och ändå kände jag mig bra. Mm. Vad häftigt. Det är det som är liksom... Så häftigt att se att det kan ge så mycket styrka också när man har tagit sig igen någonting. Mm. Du, jag är jätteglad att du är här och det är en fantastisk bok. Och du får jättegärna stanna kvar och äta blåbärspannkakor med oss. Soppa och blåbärspannkakor. Pannkakor blir gott. Ja, det blir gott, eller hur? Det är bra att ladda med inför träningen.